Välkomna till geovloggen. Här står jag på baksidan av Gripsholms slott här i Mariefred. Här ska vi cykla runt lite idag och logga lite roliga och intressanta cacher. Och sen tänkte jag berätta mer om just det här slottet. Så häng med nu på dagens äventyr. Skönt med lite cykling så här framåt kvällen. Vi ska ta oss in här mot Mariefred och på vägen och logga lite traditionella cacher tänkte vi. Det är trevligt. Är vi framme vid träd där det ska finnas en traditionell. Det gör det också. Gå så då. Det gick ju bra det där. Vi har hållit igång i typ 5 minuter och jag är redan varm. Det är skönt att det fläktar lite. Det är runt ungefär 20 grader. Så här i början på... så här i mitten på juli. Det här var en traditionell med 1,5 och 2. Vi drar oss vidare nästan på höger sida. Jag tror jag går upp för den här backen. Kör då! Ja, jag hänger på! Nu har vi kommit fram till nästa. Med en stor ek. Och här har vi en klassisk humma. Där det. Där var den. Den här är bra att ha. Håll hårt i pennor. Oj, oj. Så, inskrivna. Ja, jag skriver inte så snyggt men det går att läsa. Lägger vi tillbaka stenen och spindeln och drar till nästa. Ska du ta den här? Nej, det var inte den här, det var en lampa. Det gör man det där under. Ja, där är mer en stolpe. 7 meter från. Ja, men den är ju nu. Där! Du har så bra ögon. Och du har ju också en penna, det har inte jag, så du får den här. Jag tappade bort min penna. Det får man inte göra som geocacher, tappa bort sin penna. Det är det enda du behöver. Ja, förutom mobiltelefonen eller GPSen då. Den var bra kamouflerad under stolpen. Samma rostiga färg på burken som på stolpen. Eller skulle man fortsätta där? Nej. Här har vi nästan traditionella på vår runda. Stationshuset. Inte något sådär. Under och upp var ju det tråden. Det passar bra Under och upp bänken. Är det här borta sen? Ja, det har jag med. Oj, oj. Vad var den? Den där är ju jättesvår att leta efter en massa mugglare här. När vi kommer fram till Gripsholms slott, här ska vi ta en labbrunda och sen så ska vi ta en virtuell och en trant som ligger runt slottet. Gripsholms slott ligger vackert vid Mälarens strand i Mariefred och det var Gustav Vasa som lät bygga det år 1537. Han var inte bara kung utan också en mästare på att befästa sin makt. Nu kan jag svara på första frågan. Från vem har slottet fått vadå? Ja, det får ni reda på om ni tar det hit. Klart. Då tar vi nästa steg. Den är bort där. När han tog makten efter brutet med Danmark och Kalmarunionen ville han visa vem som bestämde. Ett storslaget slott var det perfekta sättet. Men Gripsholm var inte bara vackert, det var strategiskt också.
Platsen låg bra till, lätt att försvara, nära vattenvägarna och byggt på ruinerna av ett gammalt kloster som kungen själv lagt beslag på under reformationen. Här bodde Gustav Vasa med sin familj, jagade i skogarna runt om och planerade hur Sverige skulle styras. Slottet blev både hem och maktsymbol. Men jag har ingen broms. Det är nästa steg här, men jag har händerna fulla. Jag fick fram frågan i alla fall. Jag måste ta mig tillbaka till skylten för att hitta svaret. Där, nej, där. Klart. Ta nästa steg. Idag är Gripsholm ett museum, mest känt för sina stora porträttsamling med bilder på kungar, drottningar, konstnärer och kända svenskar från olika tider. Ett besök här är som att kliva rakt in i historien. Nu är vi på baksidan här. Jag är på väg till tredje steget. Det ligger här nere vid vattnet. Magnifikt slott alltså. Oj. Och dess historia är ju jätteintressant. Jag har åkt lite fel. Och så var det där med bromsen. Ja, den tog inte jättebra. Och här ska man ta reda på namnet på en halvbror till någon. Nu är frågan om man ska ha med det där också. Ja, jag testar utan. Nej, det var det inte. Det var rätt också. Då har vi 3 rätt. Då tar vi nästa. Då vänder vi. Vi åker ner här. Då har vi tagit oss fram till det här vackra växthuset. Och här är sista labbsteget på den här labbrundan som går runt i Gripsholms slott. Ja, ska vi se. Så många kanske. Det var rätt! Woho! Så. Då var det klart. Toppen, grattis! Du har klarat Gripsholms slott. Betyg. Alltså en 5. Jag rekommenderar den här starkt. Tack för en mycket trevlig runda. Och sen så ska vi trycka posta. Då är vi klara med den. Varför har jag typ så här en diamant eller någonting med mitt namn när man går in här på kommentarerna? Har du det också? Ja, en blå diamant. Ja. Det är bara vissa. Om ni vet varför man har en blå diamant här vid sitt namn får ni gärna skriva om det. Okej, men nu så, då tar vi lite på den där traditionella och virtuella, va? Vart tar vi den då? Vi står ju typ på den traditionella. Här ska det vara en traditionell och vi tror att den är under den här bron. Ja, där ligger något. En glasburk. Det var något mer här idag. Jaha. Kan det vara han som går där borta kanske? Han ser misstänkt ut. Då är det virtuella kvar. Och för att logga den behövs en bild tillsammans med loggen. En bild på soluret med slottet i bakgrunden. Nu är vi framme med virtuella. Vi ska ha vårt vackra som vi har sett så många gånger i andra videos. Men är det där slottet? Eller är det där slottet? Soluret. Ja, men du ska ha slottet i bakgrunden. Där slottet ska det vara i bakgrunden. Ja. Där slottet. Men sen är det ju jättestora träd i vägen. Ja. Ska du ta en bild på mig då? Det är jättebra. Så, då har vi ju loggat en virtuell också. Det var ju fantastiskt. Det brukar alltid bli en virtuell när vi är ute och åker. Jag tror att jag behövde 2 virtuella till för att klara en challenge. Nu avslutar vi den här rundan med Gripsholms slott. Vackra slottet alltså. Med loggar den här stora kanske. En regular. Och den här vill vi logga för att vi behövde en grej till treasure. Jagar ni dem? Vill ni ha de treasurerna som kommer nu? Det är ju souvenirjakter och allt möjligt som är på gång nu. Tack för att ni tittade. Och glöm inte prenumerera, gilla och dela inlägget så hörs vi. Det blir mer äventyr från den här delen av Sverige inom kort. Hej då!